Det där är ju min hemliga formel. Jag kan inte sprida den till alla. Jag är inte mycket för natur. Är det där husdjuret inne i år? Tänk om min fru kunde fjädra sig sådär. Tjusig Pippi du har fångat, kissen. Tänk om jag hade vetat det här, då skulle jag beställt ett matchande blomsterarrangemang. Bedårande. Slår vad om att den sjunger lika bra som jag. Åh, så underbar. Den vill jag ha, så vacker den är. En fjäder från bäraren av människans själ, var det? I mina instruktioner ingick även en rödluvas hemliga formel. Olapa, Weibur, Inkera. Olapa, Weibur, Inkera. Jag fick den hemliga formeln från en rödluva, bokstavligen. Fortsätt läsa formeln, och du fortsätter dansa. Varför funkar det inte? Ska man inte läsa någon magisk ramsa eller något? Vissa tjejer är okej, de som hajar grejen. Greja slut på allt ståhej, greja ninja tjejen. Det är svårt att förklara. Hela tiden har det känts som om någon mystisk och magisk kraft har hjälpt mig. Nu när jag försöker på egen hand så händer ju ingenting. Du måste fortsätta försöka, Nathan. För Violettas skull. Det går inte, jag kan ingenting. Jag tror vi kan få mer krut i den här brygden. Vi kanske kan piffa upp den med lite grönsaker. Jag tror vi kan få mer krut i den här... Allt det bästa Grekland har att erbjuda i en och samma sallad. Jag tror vi kan få mer krut i den här brygden. Vi kanske kan piffa upp den med lite grönsaker. Snygging där. Ser ut som mammas mat. Usch. Hej Violetta, har du sovit gott? Håll ut kompis, nu dröjer det inte länge till. Okej kapten. Jag kan förklara allt. Förklara vad då, gubben? Har ni inte... Vem talar om, kissen? Strunt samma. Glöm det. Och nu det ögonblick ni alla väntat på. Utan ytterligare dröjsmål får jag presentera... Stjärnbettkollektionen. Jag vill köpa hela rasket. Hur mycket? Det är inte rättvist. Han får inte köpa hela rasket. Kan man inte få köpa enstaka tänder? Synd. Jag har massor med pengar och jag vill ha allihop. Mina damer och herrar, låt oss hålla huvudet kallt. Jag är säker på att vi kan nå en överenskommelse som gagnar mig och ingen annan än mig.
förstört stämningen. Violetta, är det du? Hon brukar faktiskt inte få rapa eller levitera så där uppe i taket eller bli besatt som hon ju verkar vara. Vad i all världen är det där? Och hur mycket ska ni ha för den? Jag tror inte hon är till salu, eller hur älskling? Såklart den är, raring, såklart den är. Det där monstret är er dotter, herr Izumi. Har hon fått en astmaattack? Det här var det konstigaste party jag varit på. Ja, verkligen. Kan jag få er uppmärksamhet någon minut? Jag är Kidnas onda ande. Jag har besatt Violetta. Hej, Ekidna. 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 Hej, jag vill vara här lika lite som ni vill ha mig här. Det var tydligen någon som mixtrade med okändas mystiska krafter. Och sen satt jag plötsligt fast i någon överviktig jämtunges kropp. Hon är inte överviktig. Hon har kraftig benstomme. Ja. För att driva ut min hand måste ni kontakta den mäktigaste mannen i universum. Men hur ska vi få hit John Stenbeck med så kort varsel? Vem har sagt att det är Stenbeck? Jag tror att det är Loket. Den mannen går inte att stoppa. Jag tror hon menar Zeus. Zeus! Echidna var ett fruktat monster i den grekiska mytologin med en kvinnas överkropp och en ohygglig orms underkropp. Som ni just bevisat är ju makt ett subjektivt begrepp och vårt subjekt är en ande hämtad ur den grekiska mytologin. Så då vore det rimligt att anta att ur Echidnas synvinkel är Zeus den mäktigaste mannen i universum. Zeus, som ju är kung över alla gudar. Men jag kan ha fel. Då måste jag resa tillbaka till det mytomspunna Olympus. På den tiden de grekiska gudarna stöttes och blöttes uppe på Greklands högsta berg. Man vet aldrig, en kamera kan vara bra att ha. Jag kommer säkert att behöva den här. Jag kommer säkert att behöva den här med. Ett litet tips. Jag är snyggast i profil. Inga pressbilder. Det var villkoret. Är det där en sån där kamera som automatiskt framkallar bilder inom 10 sekunder? Violetta fick en sån där på ett kalas som var på. Inga bilder, tack. Ta en på mig och Camilla, är du snäll. Ibland kan kameror fånga ögonblick när vi gör sånt ingen tror oss om. Du skulle se den här bilden när jag hoppar bungee jump. Inga bilder på Minna. Hon är inte färdig. Sista sidan som saknades. Så han kör ut sin vagn precis framför min. Och jag kör ju nästan i diket. Jag säger, så sant som jag är vinets och rusets gud. Om han inte varit... Sorry Zeus, men det där var faktiskt sant. Hej, jag är Afrodite, kärlekens gudinna. Jag skulle vilja tala med Zeus. Hur når man honom? Man når inte honom, han når dig. Är man gudarnas kung så är man. Tjenare, jag är Ares, krigets gud. Och jag vill bara säga det att den här familjefejden har knappt börjat än. Tänk dig min temperamentsfulla pappa Zeus, min hämndlystna farbror Poseidon och min envisa halvsyster Athena. När det här bråket väl är över kommer det inte att finnas mycket kvar av Olympus. Men är det inte Poseidon som flyter förbi? Hur är läget? Har ni hört något nytt om Echidna? Inte sen Zeus valde Athena. Igen!
Lika bra det. Den där surpuppan är bara till besvär för oss alla. Det kanske är en dum fråga, men om Athena är ansvarig för Echidnas försvinnande, hur ska hon då kunna hjälpa dig där inifrån Zeus mage? Tystnad! Sa du Echidna? Ja, Echidna är min dotterdotter. Hon har huvud som en vacker nymf, men en ormskropp. Zeus skonade hennes och hennes barns liv för att framtida hjältar skulle få utmaningar. Hon är borta. Har ni hört något nytt om henne? Anta att någon av misstag råkade läsa en trollformel som fick henne att försvinna. Det skulle vara just likt Athena att göra något sånt. Hur ska vi häva förtrollningen? Det är säkert bara Athena själv som vet svaret. Så om jag ber henne riktigt snällt... Tystnad! Den där Poseidon, han ska då alltid storma iväg. Han och Athena har grälat i åratal. Han är för stolt för att be henne snällt om hjälp. Men det är inte jag. Om jag bara fick prata med Athena så skulle jag säkert kunna övertyga henne. Lycka till. Som du säkert hört förut så svalde Zeus henne hel. Nu sitter hon fången i hans huvud. Det måste finnas något sätt att påkalla Zeus uppmärksamhet. Råkar jag i bråk med Poseidon när jag är ute på djupt vatten, men den här treudden kan vara bra att ha.